Ja, en läcka på fjärrvärmenätet uppe på Laurentigatan, och det är en ganska omfattande läcka. En i brandpersonalen uppges vara skadad. Ja, en av våra kollegor har fått vatten på foten eller in i stöven och fått en brännskada och har åkt upp till lasarettet här för att få den omsedd. Är det någon fler från allmänheten som har fått varmvatten på sig? Ja, det är det, men jag har inte hört ännu att de har blivit skadade. Alltså, man ser hur det ryker ända här långt ner på barngården, så ryker ju vattnet för att det är väldigt varmt. Mm. Här nere i stationen där vi är, hur långt ifrån är det själva läckan? Ja, där vi står så är det ju säkert 400-500 meter. Det är en bit upp på Laurentigatan, så det är ganska långt härifrån. Men det slutar ju brant, så det är därför vi har mycket vatten här nere också. Polisen har spärrat av, bistår ni polisen med avspärrningar här i det här drabbade området? Ja, initialt har vi gjort det, för att vi måste hjälpas åt att få upp avspärrningarna och framförallt att ordna med busstrafiken här. Det står en hel del bussar uppe på Laurentigatan. Där är ju, kan ju bli underminerat också i gatan, så de börjar sjunka ner. Vad kommer att ske här nu? Avstängningen, man håller på, man har lokaliserat var man kan stänga och snör på åt det här då. Så det är ju det som är det viktiga, det håller man på med nu med vårt bistånd. För att det är ju väldigt varmt där också i de här grupperna där man ska då stänga ventilerna. Vad är din uppfattning, kommer det här att bidra till störningar i fjärrvärmen? Ja, det gör det såklart ju. Sen får vi ju se, det vet ju leverantören hur många områden som drabbas här. Men det kommer ju bli kallt på många ställen i Lund här. Och sen är det ju en konsekvens att vattnet rinner här nu ner i fastigheter och källare, så att det kommer bli en hel del restvärdeskador också.